Ja, så här går det med uterummet. Det går inget vidare. Väggarna har varit försenade i 2-3 omgångar. Så nu är de lovade att jag ska få dem i mars. Så jag vet inte om det är med corona att göra eller vad det är som gör att både fönster och takstolar har vi haft ett halvår nu snart. Så att... Var det två pallar? Ja, det är rejäla pallar. Jag drar ut dem en liten bit så vi ser hur det funkar. Den första pallen, de fönsterna står likadant båda två, va? Den snea. Ja. Då är den övertung mot detta hållet då. Jajamän. Känns det som i alla fall. Börja på måndag morgon och sånt där. Och gå på andra sidan igen, så kanske får jag bättre dra ut dem lite. Ja. Jag backar lite, men om du vill dra ut den lite bara. Ja. Du kan sätta en av dem igenom gattarna. Ja, de sänk lite. 20. Sänk. Så. Hur känns det nu? Ja, det är nog ganska jämnt. Okej. Okay. Jag sänker nu. Har du lite tid i grann? Ja. Så nu har takstolarna kommit till uterummet, så ja, får de stå här och götta till sig lite. Jag har inte fått väggarna än, så att de skulle ha varit här, men inte mycket rot. Så vi talar fram dem när det är dags. Vi får väl se. Så vi fortsätter lite vården med detta. Det är inte mycket rot. Vad du säger, Nebjörn? Ja, det är lite tråkigt att vi inte kunde ha fått färdigt det här i år. Ja, precis. Det är ju kast när det bara står så här. Men, ja, det är inte mycket rot. Ja, ja, men vi syns om detta med till våren då, eller? Ja. Ja, ni får ha det. Tack för att ni har tittat. Ha det. Hej. Hej.